Hej och välkomna till Melodukrysset. På lodrätt 2 idag har vi 2 bokstäver. Och Sveriges nationalsång, som ni vet, har en viss text. Och då är jag ute efter det första ordet i det här melodukrysset på lodrätt 2. Personliga pronomen, andra person singular i subjektsform, och på engelska är ordet you, på norska är det du, på danska är det du och på spanska är det tu. På lodrätt 2 idag har vi 2 bokstäver. På sjörövarspråk är det dodd u. Det är inte jag. Alltså inte jag, utan... Det är nog en tonart som går i moll. Det var i A-moll. Men om man skulle spela det i... Då går den i dur, dur. Om man tar bort r-et i dur, då närmar man sig. Så. Gamla du. Gamla. En ko låter så här ungefär. På riktigt, och annars i, vad ska man säga, i barnspråk så brukar man säga att kon säger mu. Det rimmar också på det här ordet på. Eller vill du ha mer ledtrådar? Rimmar på ru, bu, sju.